här är Britt-Marie och hon är på Stureplan för att ragga på karlar. När Britt-Marie gick in i baren såg hon den blivande hamburgaren Frasse Fläsk stå vid bardisken. Hallå? Var är männen någonstans? På dansgolvet. Kom igen nu Britt-Marie, kör för fan! Detta under. Detta mirakel. Ja! Gerardelin, ta mig! Om kvinnan avstår från mannens seg i mer än 60 år. Ska du ha spö, gubbjävel? Detta under. Detta mirakel.